Vi snakker mye eller ofte om den forskjellen på den nye og gamle pakt og de tingene, nåde og tro har vi nå en del av også. Og når du blir frelst, så du blir frelst av nåde ved tro. Da blir du skapt, her i Efeserbrevet 2, 8 og 9, Lars leste det. Det er ikke av gjerninger, for ingen skal rose seg, så det er nåde ved tro. Så det er Guds nåde, det er gratis. Troen har du også fått gratis, for troen kom, så det er gratis alle sammen. Men du må ta imot det du har fått i tro. Då blir du född av Gud. Då blir du skapt i Kristus Jesus till vad? Som ett mästerverk. Och då blir du skapt till goda gärningar. Så du blir inte frälst av goda gärningar, men du blir skapt till goda gärningar. Det låter ju lite rart. Det betyder att du blir inte frälst av att göra goda ting, men när den gode, Kristus är ju god, kun god, Gud är bara god, han flyttar in i dig, då får du hans natur och då har du lust att göra goda gärningar, inte för att behaga Gud, men dina goda gärningar vinner andra. Och de är färdiglagda för dig så du kan gå i dem, så det är egentligen ganska lätt. Så du är skapt i Kristus Jesus som ett mästerverk och så har han lagt färdiga gärningar, de goda gärningar, så att du kan gå i dem, så det är ju bara att starta. Hur svårt kan det vara? Men vi vet, åh Gud, du måste komma med, du måste ge någonting. Ja, jag vet, Gud kommer ibland med tilltal. Gud kommer exakt vad du ska. Jag brukar säga som jag har Markus 16, det är mitt kall. Jag vet inte om jag har apostel, profet, evangelist, hyrde, lärare, spelar ingen roll. Jag har Markus 16, gå ut i hela världen. Det bor ingen folk på månen, så det är ju bara gå. Stämmer inte det? Så Filippinerna startade för exempel i 2002. Håkon Fagervik, en god vän, var medlem i menigheten vår i Brønnøysund. Han hade arbete på Filippinerna, hade inte tid att följa upp på den andra delen av Filippinerna. Så han spurte mig, har du lust? Ja, självsagt, då går jag. Det är ju världen, Filippinerna är världen. Ja, då går jag dit och nu har vi 27 menigheter. Så det är ju väldigt hyggligt. Så det är ju bara att gå, det är inte så vanskligt. Men vi gör det ofta så vanskligt. Men du är ju en troende och dessa tecken ska följa den troende. Du ska kasta ut onda andar, du ska tala i tunga, du ska lägga händer på de psyke och visst Gud i gott humör, kanske en dag så blir de helbredda. Här står det inte det. Och du ska lägga händer på de psyke och de ska bli helbredet. Står det inte att du ska be för dem? Vi ber ju alltid för psyke. Jesus bad en gång för psyke. Kun en gång. Jag har läst boken. Kun en gång. Han helbredde de syke. Han la hända på dem. De tog på han kastade ut sjukdomsonder och förskälla ting. Så han bad bara en gång för syke. Och det var den gången han gjorde en man som inte hade ögon, så han lagade en deg, så han lagde två nya ögon. Och när han då såg upp så såg han människor gå så som trär. Så då la Jesus hända på honom och bad, och då fick han sitt mirakel. Den enda gången Jesus ber för en syk. Amen. Och det är också den ena av två gånger miraklet inte sker med en gång. Där så tog det två sekunder extra för han var tvungen att be också. Så det först lagade han ögonen, så såg han som människor som träd. Och så fick han be, så fick han perfekt syn. Den andra gången de inte blev helbredda med en gång, det är de tidspedalske. När de gick på väg till för att visa sig för präster, så blev de helbredda. Annars blev alla alltid helbredda med en gång. Och det drömmer jag om. Men för att jag har hört så många förkynnare upp genom morgonen som säger att ibland tar det tid, ibland tar det sånt, ibland är det det. Ja, men det står inte i boken. Så därför har vi en tro då att ibland tar det tid, ibland tar det lite längre tid, ibland är det lite jobbigt. Ja, men Jesus säger inte det. Amen. Men för att inte vi talar, för tron kommer att förkynna sig, men när vi då präkar på den måten, så får vi tro att det tar tid. Jag får det, du får det, vi får det allesammen. Men jag tror på att vi ska tillbaka, för jag tror att vi ska få se mer än den första menigheten. Den som kommer avsluta här på jorden kommer ha större härlighet än den första menigheten. Det vet jag också, ett bilde på forskningen på en ny och gamla pakt. Men jag tror att när Peter gick omkring och 20 fall på de psyke, så står det inte Peter i min bibel, det står Micke. Vet du varför? För det är Guds ord till mig. Och Peter är död. Och jag lever. Och samma kraft som var i Peter bor i mig och bor i dig. Så då står det mycket i min bibel. Ja, kan du göra sånt? Kan du skriva det? Ja, klart jag kan det. Det är min bok. Det är hans ord till mig. Och så står det om att Gud gjorde ovanliga händer vid Paulus händer. Ja, det står mycket där också. Så, och du har ju samma namn, så det är ju bara att skriva mycket. Det är hur lätt som helst. Så Gud gör vid Paulus, vid mycket vanliga kraftgärningar. Ja, för det. Paulus ord.
Men jag lever fortsatt. Och jag ska inte dö riktigt än. Jag väntar någon år till. Kan du bestämma det? Ja, själv sagt. Jag ska inte präcka om det idag. Amen, är du med? För Gud vet du, vi har det här. Sen vet ju vi som Lars sa, vi lever här, vi upplever ting. Jag sa att jag hade hodepinne dygnet runt i 6 år. Och sånt. Men vi må ju försynda, jag kan ju inte ta ner Guds ord då till mitt nivå för att tillpassa mig. Vem ska jag gå då till? Känner du? Men Guds ord är ju där uppe. Guds ord är nog mer. Guds ord är både här inne och där uppe. Så Guds ord stannar. Det är det vi tror på. Uansett vad jag upplever eller inte, skulle ingenting funka så är inte det sant. För Guds ord är sant allikaväl. Och då må det börja funka. Amen. Och det är inte alltid lätt. Men det är rätt. Så en av de tingen som sker, som jag tänkte bara ta den här sista timmen, det är: vad sker då när vi blir frälst? Du blir född av Gud. Men vad är barnlärdomen i undervisningen? Först Johannes 2:12 så säger Johannes: detta skriver till deras barn för att de ska veta att de kommer få deras synder tillgivet. Här står det inte det. Detta skriver till deras barn för att deras synder är blivit deras tillgivet. Så efter korset så är du tillgivet. För korset så var du tvungen att be om tillgivelse för att få tillgivelse. Stämmer det? Jesus säger det på flera städer. För att få tillgivelse så må du be om tillgivelse. Fader vår, ber förlåt oss våra synder så som du förlåter våra. Vi förlåter andra som du förlåter oss. Först må du förlåta så får du förlåtelse. Men efter korset så är du förlåten. Icke det gott? Du kommer inte, visst du är här och icke förlåten så är det icke hans fel, för du är förlåten. Du är tillgitt. Det har skett en gång. För 2000 år sedan. Sen tar vi emot den tillgivelse. Vi tar emot den förlåtelsen. Och det är lika på svenska. För norska så står det att vi går in för förhänget. Förhänget rämnades, eller hur? På svenska så står det. Säger man på lite konstigt. Förlåten. Men det heter förlåten. Så förlåten rämnade. Stämmer inte det? Så förlåten rämnade i 2. Vad betyder det? När den rämnade. När den gick i 2. Så är du förlåten. För med ett offer, en gång för alla, så är du förlåten. Så är synden betalad. Så är allting färdigt. Ingenting vi kan göra något med. Bara ta emot. Så barnlärdomen som Johannes då skriver till menigheten, är att de ska förstå, för att vara ett barn, för att du ska kunna gå ut i krig. Efesierbrevet förklarar det. Först sitter du i Kristus, sen vandrar du i Kristus och så står du i Kristus. Så sitta, vandra, stå. Så först må vi sitta som Lars berättar. Vi sitter och vet vem vi är i han. Så börjar vi leva det kristenlivet. Men om du inte vet att du är tillgitt och du går ut i den åndliga krigen, så kommer en pil. Ja, du är nog inte tillgitt. Där gjorde du någonting du inte kunde gjort. Och så kollapsar du med en gång. Så du som baby, som barn, så må du veta först. Du är tillgitt. Punktum. Amen. För Kristi blod ropar mycket högre än Abels blod. Abels blod ropar heaven, heaven, heaven. Jesu blod ropar tillgitt, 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 tillgitt. Du är tillgitt. Mycket bättre rop. Ja, så du är tillgitt. Hela ditt liv är skjult och tillgitt i Kristus. Ja, men det betyder att då kommer ju det här undervisningen kommer ju leda till att folk lever i synd i menigheten. Jesus är en i det. Stämmer det med Guds ord? Hur skulle kvinnan som kom och vaskade Jesu fötter med sina tårar? Hon kommer in i den här fariseens hem. På engelska heter det sad you see. Sad you see. Surskalle på svensk. Sad you see. Han är inte glad i utgångspunkten. Han är ledsen. Han är irriterad. Så Jesus kommer in i surskallens hem. Och så när han är där ett en stund så kommer en kvinna som helst inte ska komma in i det hemmet. För hon är en prostituerad. Och här är det helig i Jesus. 100% helig. Och han var 100% helig. 100% perfekt som vi är i han. Hon faller på knä. Gråter. Vaskar fötterna med tårarna. Törkar det med håret sitt. Och den här surskallen blir sur. Som de oftast blir. Och så börjar hon klaga. Visste han var en profet så hade han skönt vem den här kvinnan är. Eller hur? Men Jesus känner ju vad han snackar om. Jesus känner vad han tänker. Så Jesus säger: ser du den här kvinnan? Ja, jag kom in här. Du tvättade inte mina fötter.
Du kom inte med någon hellig välkomstkyss. Hon har tvättat mina fötter med sina tårar. Hon har törkat dem med sitt hår. Hon har kysst mina fötter. Hennes många synder är henne tillgitt. Och då blev jag ännu surare. Vem kan tillge utan Gud alena? Men så förklarar då Jesus att ställer exempel, hvis du skyldig mig 1 miljon och du skyldig mig 10 000. Och så är jag ju sån jättehygglig man, för jag är ju så generös och rik på alla måter, som varsågod, det slipper att betala det till mig. Vem kommer vara mest glad i mig nu efterpå? Sällsagt du, för du har fått 1 miljon, du fick 10 000, det är inte så farligt. Så den som har fått då mycket tillit kommer att älska mycket. Så den här, så vänder sig till kvinnan. Se denna kvinnan, hennes många synder är henne tillgitt nå. Tror du hon gick ifrån mötet med Jesus rätt ut för dörren och så fick hon sig ett nytt manfolk? För det är klart, för den som den undervisningen leder ju till mer synd i menigheten. Nej, den här kvinnan har nu mött mannen. Med stor M. Hon har mött Jesus. Hon har blivit rensad från sina synder. Hon är mer begeistrad i Jesus än någon gång. Är det inte så? Så ju mer vi blir känt med han, ju gladare vi är han, ju mer vi får uppdaga hur mycket han älskar oss, så klart, du har inte lyst att såra han. Så nådens evangelium, evangeliet att du är tillit, kommer göra att du känner att du blir bara mer och mer begeistrad. När du vet att din fortid, nåtid och framtid är tillit, så blir du bara mer begeistrad. Är det inte det Jesus undervisar? Som andra ord så leder det inte här till synd. Sen har vi sett självsagt i starten när undervisningen kommer, när folk kommer ut i frihet i starten. De kanske har varit under lovträldom, de har varit under kristen djävulskap, som jag kallar det. För det är bud och regler och krav och massa sådana här ting. Så när friheten kommer så kan det vara en stund att de går ut och synder. En stund, för det var så gott att bli färdig. Men så vet de att de kommer hem till far igen likaväl efter en stund. För de vet att det här går inte att fortsätta, men han är ju så glad i mig. Men det kan vara sådana pubertetssynder i starten. Om du känner vad jag menar. Åndlig pubertetssynder. Så att någon då, äntligen kom friheten. Det spelar ingen roll vad jag gör. Men så vet du, hvis du lever i synd, så är det Gud som kommer göra någonting. Men djävulen får en pil att skjuta. Han har öppen skjutetavla, stämmer inte det? Så du blir en tavla för djävulen. Men Gud kommer inte straffa dig, för han har ju tillit till allerede. Men fienden har möjlighet att sänka dig. Och det är klart, lever du i synd så får du konsekvenser, men inte från Gud, men från dem runt dig. Stämmer inte det? Hvis jag skulle stjäla från dig, när jag skulle bo hos Christer en natt, hvis jag tömmer hans hem, vet du, i natt för förmiddagsmöte imorgon, Så klart, då kommer ju han att ringa honom och ett par till, och snuten kanske kommer, och så är det kört för mig. Jag får konsekvenser av det, eller hur? Ja. Men inte från han, men från dig. Jag får inte konsekvenser från Gud. Så bara håll dig vaken alltså. Du kommer sova dåligt innan. Nej. Jag ska inte röra någonting. Ja, men du känner vad jag menar, eller hur? Ja. Och hvis jag skulle ha damer i annan verby, så efter första damen så skulle min fru sparka mig ut. Eller hur? Kan ni det? Men Gud, det är inte Gud som straffar, det är min fru som straffar. Hon som kickar mig ut. Så jag får ju konsekvenser av det som blir jättetråkiga i ettertid. Men Gud har tillit mig. Jag är tillgitt. Allt det är tillgitt. Men jag blir en skyttetavla för djävulen och de konsekvenserna det leder till. Så vi måste se forskjellen på den vägen och den vägen. För den vägen är färdig, men inte den vägen. Det är därför Jakob säger att vi ska be varandra om tillgivelse. Varför då? Jo, hvis vi gör någonting mot varandra så kan bitterhet och ting komma emellan oss, och det skapas negativa ting. Stämmer inte det? I familj, i äktenskap, menighet, det kan skapa. Så då ber vi varandra om tillgivelse så att vi kan bli helbredet. Men från hans sida är du tillgitt, punktum. Det är som jag sa i första timmen, du är älsket, punktum. Du kan inte göra något mer för att bli älsket, du kan inte göra något mer för att bli tillgitt. Du är det. Och det är barnlärdomen, det är det vi tränger att ha med oss ut. När vi går ut, så när du vet att du är tillgitt, och så vet du att du har blivit rättfärdiggjord och växer in i rättfärdigheten och förståelsen av den, så lever du i seger över synd. Du har inte lust att synda då.
Du vinner seier over synden i livet ditt. Du overvinner ikke en som kryper. Du er hodet, ikke hale. Amen? Det er hva vi er. Skapte Kristus Jesus. Men mye forskjellig når vi ser da på det gamle og det nye. I det gamle så var det så mye krav hele tiden at du må elske Herren din Gud med hele ditt hjerte, hele din sjel, hele din kraft og all din forstand. Hur många lyckades med det? Ikke rekke opp hånden, for da trenger du forbe. Det var kun Jesus som fiksade det, eller hur? Ingen av oss klarade det. Ja, men du måste elska Gud. Ja, hur gick det då? Det gick dåligt. Vi trengde en frälsare. Därför säger Jesus, därför står det i den nya pakten, i detta är kärlek, icke att du älskar han, men att han älskar dig. Och på grund av att han älskar dig, så älskar du han och andra efterpå. Men då blir det en frukt i vårt liv nu. Här var det ett krav att du må älska, annars är det kört. Här var det, han älskar dig först. Så du kommer tillbaka till din första kärlek som det också står i uppenbarningen. Och du må komma tillbaka till din första kärlek. Det är inte att du ska älska Jesus mer, det är att du ska känna att han älskar dig. Yes. För när du känner att han älskar dig, ja då blir du begeistrad. Då kommer en frukt i livet ditt att du älskar tillbaka. I den gamla pakt, som jag sa, så må du tillgi för att få tillgivelse. I den nya pakt så är du tillgitt, därför tillgir du. Och det är Lars läser skriftstäderna från Efesierbrevet 4:32. Vi tillgir för vi har blivit tillgitt. Kolosserbrevet 2:13. Vi tillgir för vi har blivit tillgitt. Kolosserbrevet 3:13. Så det här, ja, du kan få många skriftstäder, så säkert 20 städer. Att du är tillgitt, därför tillgir du. Dina synder och dina missgärningar är sonat, därför tillgir du. 1 Johannes 2:12 som vi sa, dina synder är tillgitt. Efesierbrevet 1:7, du är sonad och har fått tillgivelse för dina synder. Så det är något som har skett, det är ingenting du kan göra något med, det är ett faktum. Så därför är det så viktigt att känna de här tingen, som jag sa, ibland gör vi Gud till djävulen och tvärtom. För Gud kommer aldrig att anklaga dig, det står i 1 Johannes 2:1, att detta skriver till deras barn för att det icke skall synda. Alltså så kraften i den nya skapelsen är, du ska icke synda. Men visst någon synder mot förmodning, det står visst någon synder, så har vi en talsman. En talsman är en som pratar, eller hur? Den helige ånd kallas för talsman, här är det Jesus som kallas för talsman. Och han talar vår sak. Han är icke din aktor. Det är väldigt, väldigt viktigt. Han är din försvarsadvokat. Så här så står det 1 Johannes 2:1. Detta skriver till dig mina kära. Alltså mina kära, då står det Micke i min bibel. För jag som är Guds kära, så skriver du ditt namn i din bibel. Detta skriver till dig Micke för att du icke ska synda. Men visst du gör det, så har du en talsman, så har du en försvarsadvokat. Du har en som talar din sak. En som är soning för dina synder. Och icke bara för dina, men för hela världens. Wow, vilka vers. Så visst jag snubblar, visst jag synder, som Lars gjorde, han datt ner på golvet och låg här och lutade på vad han skulle göra. Han var rest igen. Slut och ligg där. Hur fort då? Med en gång. Slut och depp för dina synder, för de är betalt för. Amen. Se väck från dig själv. Se upp till han fortast möjligt. Och den helige ånd, din försvarsadvokat, din talsman och Jesus som är fader, den helige ånd talar Jesus sak, vad han tar från fadern och så vidare. Har inte tid att ta nu. Han talar då din sak. Vad säger han inför fadern? Det där är betalt för. Det där är redan sonat. Mitt blod har täckt det där. Lars hade sina blodsbriller. Du huskar dem, de röda brillerna. Gud ser genom blodet. Du är tillgitt. I en rättssal så prövar aktorn att ta det. Vem är aktorn? Det är den lilla djävulen. Varför säger den lilla djävulen? Det har inte det hört. Men 1 Johannes 4:4 säger att den stora karen, står i ny pappa Guinea. Det står den stora karen som bor i mig är större än den lilla som bor på jorden. Och det är lika den översättningen. Varför då? För han är liten. För han har all makt. Hur mycket makt är kvar till djävulen? Om han har allt så ringer till igen. Visst inte vi ger han det. Han har tagit alla hans vapen. Hur många vapen har han igen? Han har en stor käft. För han skriker in i våra öron hela tiden.
Stemmer ikke det? Så du må du si hold tyst. På svensk så sier vi hold kjeft til hundar. Og djevelen en hund. Så då får man säga håll käft. Så håll käft Satan, du har ingenting i mitt liv att göra, så du snackar inte till mig, för jag har gått över från mörkets rike till Guds rike, från Satans makt till den allmäktige Gudens makt. Jag är i ett nytt rike nu. Jag lever i lysets rike, så du har ingenting med mig att göra. Håll tyst nu i Jesu namn. Det är din jobb att göra. Amen. Och då må han hålla tyst. Och så må du höra på vad han säger. Ja, du min älskare. Jag har betalt för det där. Det är sonat allerede. Synden är borta. Den är rensad. För jag har betalt för hela grejen. Försvarsadvokaten talar din sak. Tack Gud. Och vem är försvarsadvokaten? Himmelens och jordens skaper. Han kan ju inte tape. Ja. Jag har varit bort i advokater och man tapar. Men han kan man inte tapa med. Han vinner. Och aktorn är ju redan, han är ju redan tappt i utgångspunkten. För Jesus har ju vunnit över han. Det är därför som Lars säger här, här uppe när vi sitter med Kristus i himlen, så kan inte han gå dit och ta oss, för där är vi säkra. Men här på jorden så är det Kristus i oss. Här prövar han att få oss att bli mänskliga och tänka på mänsklig måte. Så vi glömmer bort att vi är i han och han är i oss. Och det här kan inte jag, stackars mig, det här funkar inte, det är ju bara jag. Och nej, det är inte bara du, det är du och han, och då är du majoritet. Men då är du över här igen, då känner du, yes, med han, med samma med Gud, så kan jag göra vad som helst. För någon tar Johannes 15 och säger så, ja, utan mig kan det ingenting göra. Ja, men är du utan Jesus? Nej, du är aldrig utan Jesus, så vad är problemet? Va? Men med mig kan vi göra vad som helst. Ja, vi har ju alltid han. Och det är så bra. Va? Så vi har ju han alltid. Ja, men utan mig kan det inte göra något. Det är inte det Jesus prövar att förklara. Han prövar att förklara att med han så kan vi göra vad som helst. Och vi har alltid han. Han sticker aldrig. Någon säger, åh Gud har lämnat mig. Nej, det är du som har lämnat han i sådana fall. Men han har inte lämnat dig. För han sticker ju aldrig. Eller hur? Åh, tack Jesus. Han sticker inte. Han har sagt, jag är med i alla dagar. Måndagar och fredagar och de emellan och lördag och söndag. Alla dagar. Jag ska aldrig över dig, aldrig lämna dig. Jag är alltid med. Jämt. Är inte det fantastiskt? Så han är alltid där. Men det känns inte alltid så.